jag lipade åt mig och hon får inte göra så. Men jag lipade inte. Gott nytt år. Välkomna tillbaka 2022. Vet inte vart 2021 tog vägen. Det var det snabbaste året i hela mitt liv. Jag brukar alltid vara väldigt taggad på nytt år, men vi har inte haft en bra start på det här jobbåret, skulle jag säga. För att jag skulle börja jobba nu igår, måndags. Igår trodde jag att det var söndag. Tänkte att jag har, skönt, nu är sista dag här. Där jag kan liksom plocka bort julen, städa i ordning huset, få ordning på kontoret inför jobb liksom. Sen såg jag att det var måndag. Så då fick jag kasta mig in i jobb direkt. Spela in 2 stycken jobb. Tog hela dagen med redigering och allting. Och idag får jag ju då ta och göra allt det där som jag tänkte att jag skulle göra igår. Efter... Ja, nej. Och Oskar har inte sovit någonting i natt. När jag vaknade av Selma i morse 5:00. Då hade han inte somnat ens för natten. Så att han har sovit lite nu på morgonen. Klockan närmar sig 10:00 och när man är själv med 3 barn. I alla fall jag. Jag får inte någonting gjort förutom alla rutiner. Så att vi har gjort frukost. Barnen har fått göra sin egen frukost idag. Vi har klätt på oss. Vi har kissat och bajsat och bytt blöjor. Och vi har lekt. Jag har lyckats göra i ordning mig. Och nu ska Elsa sova. Så att det är bara rutiner så här. Tidigt, vad gör du under skåpet då? Och det blir bara stökigare och stökigare för varje minut som ni är vakna. Kan vi gå och sova, vi? Kan vi gå och sova? I slutet av 80-talet är Bryssel också ett förmånligt ställe att skattskriva sig. Vi tänkte att vi skulle baka. Barnen ville så gärna baka. De har ju fortfarande jullov från förskolan. Så att, inget bråk nu. Så vi tänkte att vi ska baka. Och fika sen när vi målar. Så Selma fick målargrejer i julklapp. Alltså akvarellfärger och sådär. Så att vi har börjat måla varje dag. Det är typ mysigaste stunden på dagen med Selma och Svea när jag får en Elsa sover. Och vi målar, fikar. Så mysigt. Då ska vi se då. Vad ska vi göra nu då, mamma? Oj, vad mycket! Skjuts med den in i ugnen. Skjuts med den in i ugnen. Det här är bästa grejen att ha ett sånt här block på kylen. Och så direkt när någonting tar slut, då skriver man upp det. Oj. Oj. Att annars kommer jag aldrig komma ihåg bakplåtspapper och diskmedel när jag är inne och handlar sen. Så då tar man alltid med sig den här listan. Så bra. Det är också den som jag har designat. Den matchar min almanacka. Fint det blir, Selma. Hatt. Gör du körsbär? Mm, det gör jag. Vad tror du jag målar då? En citron. Jaha, vad ska du måla? Jag vet inte. En människa. Jag är grön på ett blåbär, men... Det är inte svårt. Alla är ju skitsvår. Men så han sa till pappa. Nej. Ska man göra en linje först eller en ram som en måleri? Jag tänker bara att det är du, pappa. Det är du, pappa. Du får göra precis som du vill, pappa. Jag ser det här enkel. Det är med nyanser och så här. Jag har aldrig... Men hur ska ditt blå se ut? Ska det vara bara en rund ring? Ja, men rund ring och så blått. Jag målar en citron och ett päron. Vad ska jag göra nu då? En melon! En melon, okej. Okay. Jag vill ha den rosa. Eller mamma. Den fina rosa. Nu pappa gjorde ett blåbär.
Så supergoda. Oskar målar ett blåbär. Här är lite, alltså jag fick dille på att måla valar. Så jag målar jättemycket valar. Men jag tänkte att jag ska göra en liten sån här valgirlang sen inne på Elsas rum. God morgon Elsa! Hej! Okej, okay, hur säger du då? Hur säger man? Ba-m-m. Fast nu glömde du sa ba. Fast det heter b-b-b-a. B-a. A. Ja. Hur låter det sen då? Hur säger ordet? Ba-m-a-m-m. Den här får det bli idag. Räkpasta med purjolök, morot och dill. Det är mat. Jag tycker att räkorna är godare. För det är pappa. Det är så annorlunda mot liksom, pasta vi brukar göra. De var liksom, jag vet inte, fräscht på nyss. Jag lyssnar bara på Selma. Nu får det vara nog. Alltså, jag är så seg. Jag vet inte om ni kan relatera till det här att desto mindre man gör, desto mindre orkar man göra. Vi har ju varit lediga nu i typ 10 dagar eller någonting. Vi har dessutom varit sjuka de 8 av de dagarna. Så det har blivit så himla segt. Och vi är ju så vana att hålla liksom upp tempot. Och jag tycker typ att när vi är igång så får vi mer idéer. Vi får i oss luft när vi är ute. Vi får mer energi. Men när man hamnar i en sån här ond cirkel, att man är ledig, man vill passa på att ta det lite lugnt, tror man, eller tror jag i alla fall, kommer upp på morgonen, sätter sig i soffan efter frukosten, fastnar där, blir seg, orkar inte gå ut, får ingen frisk luft, blir ännu mer seg, sen kryper det lite ångest fram, eller lite så här trött. Jag vet inte, det blir bara en sån himla dålig cirkel, tycker jag. Och det är lite den vi har hamnat i och är i. Så nu känner jag bara så här, nu får det vara nog nu. För att nu har vi bara gått runt hela dagen och segat. Vi har liksom släppt allt på det här med våra vår planering, strukturering, liksom planering över dagarna och allt sånt där. Nu har vi varit lediga och bara liksom tagit dagen som den kommer. Och det är ju också skönt i en period. Men det funkar liksom typ inte för oss. Eller i alla fall inte för mig. Och nej, det funkar inte för Oskar heller. För vi blir bara så sega. Och idag, vi har bara gått runt. Så att nu har jag tagit mig in på kontoret. Och bara ska ta tag i mitt liv. Så här strukturerar jag upp mitt liv. Jag har våran familjealmanacka där liksom allas Helen, Oskar, Selma, Svea, Elsa alla dagar, och så skriver vi liksom upp allt för varje liksom person för att man ska ha koll när Oskar ska ha träning, när barnen ska till BVC och så vidare. Sen har jag min almanacka där jag skriver upp viktiga saker och främst jobb i den här. Och sen har vi mina listor, och jag skrev precis en liten lista på var vi kan ta tag i så att vi kommer igång. Och som ni säkert förstår så är den här videon i samarbete med Personlig Almanacka världens bästa personliga almanacka. Det är verkligen tack vare dem som jag får lite ordning och reda i mitt liv och får lite lugn för min hjärna. Och får saker gjorda helt enkelt. Och som ni säkert redan vet vid det här laget så har ju jag designat en egen almanacka hos Personlig Almanacka som finns för alla att klicka hem. Men hos Personlig Almanacka så designar man ju sina egna almanackor och bygger upp dem precis så som man vill ha dem. Man väljer liksom utseende, både på framsida och baksida. Man väljer till och med vilken färg man vill ha på gummibandet och vilken färg man vill ha på linjalen. Jag brukar alltid sätta linjalen där jag liksom är i almanackan. Så ser mitt uppslag ut så här. Nu är det ju väldigt lugnt, för att vi har precis kommit tillbaks liksom till jobb.
Så att det är liksom inte så mycket nu. Men i vanliga fall så brukar det stå väldigt mycket i min almanacka. Så att här har jag koll på liksom allt jobb som ska göras, alla jobbmöten. Det brukar jag skriva med en blå penna. Och alla privata grejer brukar jag skriva med en röd penna. Bara för att ha lite så här, sära på det lite grann i almanackans. Det är också ett tips. Men sen har jag ju också mina listor. Den här tillhör ju mitt design-samarbete med personliga almanacka. Lilla nyckelpigan där nere. Och den här finns både med både magnet och icke-magnet. Jag tror jag visade er magneten förut. De är kanonbra att ha på kylskåp och skriva upp direkt så fort det är någonting som tar slut. Eller om man vill skriva meddelanden till de andra i familjen om de ska komma och gå och göra någonting. Eller vad det nu kan vara. Och den har jag i min almanacka och skriver saker som behöver göras. Det kan vara jobblistor. Vad jag vill göra för dagen. Vad jag vill göra idag. Jättebra. Och listor är ju det bästa som finns. Alltså, jag lever för listor. Det är verkligen det som får mig att så här, ta tag i saker. För det finns inget mer satisfying än att stryka saker på en lista. Och sen också att stryka allt på en lista. Så här skriver vi i alla fall upp till exempel vilka dagar vi ska vlogga. Om Oskar har några träningar. Här har jag satt ett litet pizzaklistermärke. För där ska vi fundera på om vi ska göra pizza. Om vi inte kanske ska göra det imorgon istället. Jag är så sugen på att testa pizza. Här har jag skrivit lite egen tid på mig. Sen måste vi ska ha fotboll. BVC. Där ringde de faktiskt nyss till mig och sa att den tiden är flyttad. Och det här hörni. Bästa pennorna som finns. Det är liksom som en bläckpenna men de går att sudda. Jag hatar ju när man liksom kladdar och stryker över annars. Så bra. Nu ska vi se fredag istället. BVC 13.00. Och de här kolumnerna här uppe. Här kan man ha upp till 8 personer om jag inte minns fel. Man skulle kunna lägga in sin hund där också så man har koll på veterinärtider och... Ja. Så skulle du vilja klicka hem min almanacka kanske? Eller skapa en egen almanacka? Eller en familjealmanacka? Eller i de här fantastiska blocken så har jag rabattkod. Helen 2022 ger 10% rabatt på allt hos personliga almanackar. Det finns en länk i infoboxen under den här videon. Nu har jag skrivit en göra-lista här. Så nu bara... Alltså det, ja, det är skittråkiga saker. Men jag tänker att det kan vara ett bra sätt för oss att komma igång. Vi brukar faktiskt sätta oss ner på kvällarna och så här. Okej, vad behöver vi göra? Vad vill vi göra? Och så kommer man igång med det liksom snabbare på morgonen sen. Nu kör vi! Vadå? Den här granen står faktiskt på göra-listan. Ta ut granar. Kolla hur den... Det här blir kul. Kolla. Nästan lite satisfying ändå, kolla. Jag fick ett tips att man ska lägga ut ett stort lakan och så ska man lägga ner granen på och liksom binda in den och sen bära ut den för att man inte ska få barv överallt. Och sen finns det tydligen också gransäckar. Det ska man också skaffa till nästa år. En sån här säck som man trär över underifrån typ och bara, tror jag. Where is the line between dreaming and feeling blue? It's 4 o'clock in the evening. Nej, usch, det är så sorgligt att ta bort julen. Jag tycker att den gick för fort. Även det här året. Hur kommer Oskar med lite plank? Vi har ju inte mycket kvar på panel och sådär på vår framsida. Det som saknas är foder runt våran dörr. Så det tänkte vi också att vi ska försöka ta tag i att få klart. Klockan är ändå 15.17 nu och det är fortfarande så här ljust ute. Ja. Nu börjar det verkligen bli ljusare tider. Vi är ute och fixar lite på gården. Det var typ storm här igår kväll. Alltså det blåste och vi hörde att det välte grejer utanför. Och det dunkade och slog här blommorna. Och de kul. Och vi har ju haft plusgrader nu så att isbanan har ju smält. Vi ska dock, när det blir minus igen ska vi frysa på här igen. Men om ni missade det så kan ni kolla på min Instagram för där finns det både en liten tutorial på hur man gör den och resultatet. Men den här ska jag bära bort till våran veranda istället. Nu tills vi ska ha isbanan igen. Skridskobanan.
har blåst omkull och... Åh! Selma! Är du här? Ja. Hej! Jag ska visa hur stor Per har blivit. Alltså, kan ni förstå att det här var den geten som vi hade inne i vardagsrummet? För att han var lite svag. Han är så stor nu, så oj, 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 hur stor du är. Va? Kom med, Mika. Och nu börjar det regna. Känns som allt går emot oss. Nej, jo, känner du inte det? Går vi ut och börjar det regna. Går vi in så är vi tråkiga, höll jag på att säga. Oväder! Det blir oväder, tydligen. Ja, ska vi testa lakanknepet här nu och ta ut granen? Ja. Jag vet inte ens vad det är vi gör. Så. Ja, men det här var väl inte så dumt. Eller hur? Nej. Oj, hej Elsa. Kolla, jag plockar ner all julpynt här. Hon ska ner i lådorna. Ses igen nästa år. Nej, men Elsa. Ligger du inte där, du? Varför ligger du inte där? Är du tokig? Åh, hej. Ska du ställa dig upp? Åh, hej. Fil. Barnen klättrar på väggarna. Oj, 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 de är uttråkade nu alltså. Jag ska ner till lanthandeln och köpa lite bröd så vi kan göra varma mackor. Det är liksom ingen av oss som är speciellt hungrig. Alltså, vi är fortfarande typ relativt mätta sen lunchen. Men vi måste få oss någon kvällsmat, i alla fall barnen. Så jag tänkte vi köper lite bröd, kanske lite fil, gör lite varma mackor. Kolla på någon film så de får varva ner, för att herregud alltså. Åh. Hjälp. Hej. Hallå. Pippi på Sjuhaven. Wow. Mamma. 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 Kom då. Ja, kom då. Ja, så ja. Kom då. Kom då. Så ja. Nu har vi duschat och knassat barn. Så nu ska jag ta och... Jag ska lägga upp ett jobb på Instagram. Både en post och en story. Klockan är redan 8. En timme senare. Nu har jag publicerat samarbete. Och det är typ det enda som
står i min almanacka att jag ska göra idag. Ta bort pynt har vi gjort, ta ut granar har vi gjort. Åh, betala räkningar. Alltså gud, fastigen, vi kom på idag. Det är 4 januari, vi inte betalat räkningarna. Champagnesfoder har inte gjort, får vi göra kanske imorgon. Foder till dörr, det håller också... Foder till dörr håller Oskar faktiskt på att fixa med nu. Han har åkt bort till Snickarboa. Och ska fixa. Fräsa, jag vet inte. Han håller på att fixa vad han skulle fräsa. Och det ena och andra. Och just det, jag vill göra pizzadeg. Det här pizzadegsreceptet ska jäsa jättelänge. Och flera gånger. Så jag måste verkligen spara in tid nu. För jag trodde inte att den skulle behöva jäsa så länge. Så att egentligen ska man ju typ göra det tydligen typ så här 2 dygn innan man ska äta någonting. Och vi ska förmodligen bjuda på pizza nu i helgen. Och vi har införskaffat oss en pizzaugn. Och vi vill gärna testa både ugnen och den här degen och hur det funkar och sådär innan dess. Så vi tänkte att vi ska testgöra pizza imorgon. Vi har fått exklusivt recept av Frida. Frida, bakom med Frida. Jag tror att det är hennes man som har knåpat ihop det här degreceptet. Ska vara ett grymt recept. Så jag skrev till henne och frågade om inte jag kunde få det, vilket jag fick. Så att nu ska jag baka deg så att den får jäsa så länge. Nej, för fas nu. Det har varit så här nu i några veckor. 2 veckor kanske. Hon somnar vid 7, supertrött. Och vaknar varje kväll. Ibland är det bara efter en kvart, ibland är det efter 2 timmar, ibland är det efter 1 timme, 3 timmar. Alltså, hon vaknar och är så pigg och glad. Och sparkar och är helt tokig. Jag har redan varit där uppe och försökt att få honom att somna i typ 40 minuter. Jag känner bara att det bara lika bra att ge upp. Du ska sova nu. Packat. Här har ni min pizzadeg. Den skulle egentligen stå i kylen nu 12-24 timmar. Sen skulle man tydligen baka ut det till bullar och lägga plastfolie på 16-20 timmar innan man ska baka dem. Så att för det första har jag inte jäst dem lika länge som man ska första gången. Och sen hinner jag inte jäsa dem lika länge nu. Men jag tänker, det blir nog bra ändå, eller? Jag har en väldigt seg dag idag igen. Jag skulle sätta mig ner igår kväll och planera ordentligt, liksom strukturera upp. Men Elsa höll oss vaken till 00:30 i natt. Och sen ville hon vakna klockan 6. Så att vi är lite trötta idag. Hej! Hallå! Aj, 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 aj. Aj, aj, aj. Det där är gumman. Hej, gumman. Jag förklarar vilka alla är, Svea. Det där är gumman. Hej. Och det här är Selma. Här är Selma. Vilka är det här då? Och det här är mamma. Det här är mamma. Rut och mamma. Och det här är gumman.
Och det där är Benny och det är Gördis. Och där är traktor. Och där är pärlan. Får jag komma lite sen och se då? Där är... Det där är gumman. Och kritan. Och kritan. Du är så ljus nu. Ja. Aj! Det är helt i huvudet. Men nu har jag Svea här. Och här är gumman. Nej, det är Per. Det är Per. Det är Per. Titta. Oj! 7 stycken. Wow! Tack för hjälpen. Så ja. Oskar håller på och fixar foder. Fodret färdigt till dörren. Men jag tror att han fick lov att åka hem till sina föräldrar och kappa till den sista biten eller någonting. Jag vet inte vad han pratar om. Men Elsa sover så vi har passat på att mys ner oss lite i soffan. De kollar på lite tv. Jag sitter med lite planering. Lite handlingslista inför helgen. Det kommer ju lite... Min pappa och min bror kommer då. Och sen sitter jag med jobbplanering. Inför kommande vecka och ser så att jag får ihop allting och vilka dagar jag ska göra vad och så. God morgon! Hallå! Hallå! Vad är du? Är du redo? Ja. Nu flyger vi. Jag flyger mamma snart. Vänta då. Kom igen, kom igen. Nej, inte sätta dig. Nej, nej, nej. Titta framåt. Förlåt. Vi åker inte till Sunnen, svänger ni vi. Vi gjorde inte så mycket hemma där ändå. Vi har liksom inte satt igång några projekt. Vi har ingenting som så här måste göras. Vi är bara så här, alltså jag måste bli bättre på att njuta av dödtid. Så att ja, vi åker till Sunne. Vi handlar lite till helgen när vi får gäster. Och så måste vi köpa hönsfoder, det får jag inte glömma. För nu har hönsen helt slut på mat. Så vi ska in på granngården och köpa lite. Vi kan försöka med det. Mamma, du kan inte ta lite kyckling. Vi har inga kycklingar. Kom igen. Mamma, hjälp mig lite. Lite grann. Vi är klara. Första gången någonsin. Pippi har julgransplundring. Går det bra? Nej, det kommer ha lite ont tror jag. Alltså just nu... Jag känner verkligen hur mycket otur jag drar till mig. Jag känner ju att jag tänker ju de barnen så att gud ska verkligen göra pizza, den kommer jag ändå bli bränd liksom. Liksom det här law of attraction. Det man tänker drar man till sig. Jag försökte natta barnen. Och innan jag ens kom upp, eller jag kom in i rummet precis då, så tappade Selma en glas, jättetung glasfigur med en spets rakt ner på tån. Alltså jag märkte att hon fick väldigt ont. Så vi satt ju där inne och jag fick trösta henne väldigt länge liksom.
Och jag fattar ju att det gör ju skitont. Det pulserar ju säkert i tån jättemycket liksom. Och varenda minut så jämrar ju hon sig och bara, åh, det är så ont. Och då vaknar ju Svea till liksom lite grann så här. Så nu fick Oskar ta över, för han är mycket bättre på att söva barn. Han, jag vet inte om han läser på så tråkigt sätt så att de somnar. Ja, ja. Nu ska jag i alla fall börja fixa lite pizza tillbehör. Skämtar du? Nej, du har varit uppe i typ 5 minuter. Jag läste 2 sidor. Somnar båda två? Nej, så. Ja, men vad fan? Nej. Ja, bra. Du är bäst på det. Här har jag dukat upp allt så allting ska vara klart. Här ute, oj nu brinner det där ute igen, ser ni den? Där står den. Så kolen ska liksom bli, ja det ska bli liksom glöd. Och sen ska man lägga på lite träbitar. De här ska man baka ut precis innan de ska in i ugnen. Den ska ju bli typ så här 400-500 grader. Det här var så kul. Ja men gud, så fin. Vad får du här? Den ska absolut vara inne längre. Ja, lite längre. Man kan inte dega, men... Gott då. Vad sitter du på? Vad tycker du? Jag Lyser in på pizza. Wow. Jamen. Remember their names and let's see who owns the most shares. Facebook owns WhatsApp and Instagram. Nu ska vi sova för att Elsa har vaknat ännu en gång. Alltså jag förstår inte om det här är någon fas. Alltså jag, varför kan man inte bara sova? Jag tror att jag ska i alla fall sova. Nu har jag checkat av vad som står på schemat, skrivit göra-lista på vad som behöver göras imorgon. Nu har jag full koll liksom. Det känns så himla bra att ha, sätta sig ner och ha lite så här ordning och reda för hjärnan. Stort tips ifrån mig. Vill ni klicka hem min fantastiskt fina almanacka? De har ju även såna här fina klistermärken som man kan pynta med. Det här arket är det som tillhör till min almanacka. Det är lite... banderoller och lite to do, lite remember. Rabattkoden Helene 2022 ger er 10% rabatt om ni skulle vilja klicka hem någonting. Och sen kan man ju alltid designa sin egen almanacka, precis som man vill ha den också. Som sagt, godnatt. Tack för att ni har tittat. Vi ses igen på söndag.